Jag heter Pia Svanqvist och jag jobbar som verksamhetschef på Göteborgs föreningscenter. Och vi jobbar med, alltså som en stöd- och utvecklingsorganisation för föreningar och har ungefär 98 medlemsorganisationer. Det pendlar lite fram och tillbaka. I huset här har vi tre våningsplan. Två våningsplan som är med kontorslokaler för föreningar. Så det finns 14 föreningar i huset här då som är stationerade här. Och sen är det detta nedre planet här som är publika lokaler, mötesplats i Göteborg. Och här på mötesplatsen så har vi en liten butik som är till för kooperativ och föreningar så att de kan komma hit och lämna in saker som finns där så att folk kan komma dit och se det. Och även handla där då. Och sen är det, som här har vi ett rum som är ett projektrum där folk kan ha möten. Vi har publika datorer så man kan komma in här och söka på föreningar om man vill det. Vi har ett mikrokontor där föreningar som inte har egna lokaler som är nystartade kan hyra ett skåp och så kan de ha en arbetsplats och sitta där och arbeta. Sen finns det en seminariesal där vi har seminarier och konferenser. Och sen som sagt vad så har vi öppna kanalen här på plats också som har inspelningsstudio och kansli. Och sen är det då café. Och idag är det invigning av kaféet som startade den 6 februari lite smygstartade men idag invigs det. Och det är jätteroligt för det är precis det blir ett hjärta i lokalerna här med ett café. Vad är syftet med det här kaféet? Ja, syftet är att det ska vara en kafé för alla som kommer in här. Alltså att man kan samlas och träffas och sitta ner och prata. Det är ju mycket föreningar som kommer hit och är här och träffas på olika sätt. Och då kan man också använda sig av kaféet. Sen är det ju meningen att när det är konferenser och så är det ju rätt stora grejer som händer. Det kan ju vara 80 personer som är här på en konferens och då ska kaféet kunna serva. De också. Sen när det gäller kaféet och hur det kommer att fungera, för att de heter Café Mötesplats, de har tagit det namnet, men de är liksom ett kooperativ och de hyr själva kaféet och kommer att bedriva verksamhet där. Men där har vi avtalat med varandra för att de ska ha, vi har alltså hela tiden velat ha en verksamhet där unga personer som står utanför arbetsmarknaden ska kunna komma in och få praktik och möjlighet för att gå vidare ut i arbetslivet sen. Så kaféet kommer inte bara vara så att man jobbar i ett kafé utan även det här att man får viss utbildning för att stå, för att hantera kafé. Och dessutom är det tänkt att vi ska leta praktikplatser på den öppna marknaden så att säga, ute på andra kafé så att de kommer att kunna komma ut riktigt sen i praktik ute och kanske få ett jobb. Hur många praktikanter kommer ni ta in då? Troligtvis kommer det ligga på ungefärligen när det gäller kaféet ungefär 8 stycken därför att vi kommer att ha ett upprätthållande här så småningom som är fram till 8 på kvällen och då behöver det vara 2 pass som jobbar. Så att vi räknar med att det kan behövas vara en 4 stycken i stöten. Kooperativet här nu som är här och har kaféet, de har också lokaler vid Munkebäckstorg där de har catering och ett riktigt kök. För i det här kaféet får vi inte laga mat och inte baka, men det kan de göra i sitt cateringkök. Då. Där kan de baka och laga mat och sen frakta hit då, så att vi kan servera här. Så det innebär att de behöver ha ännu fler personer in. Så vi räknar totalt med kanske att 15 personer kommer att kunna få en möjlighet till plats då.
Jag heter Kinna, jag jobbar på Karriärkraft och jag jobbar med utvecklingsfrågor, alltså när det startar igång nya verksamheter eller om vi ska förändra någonting och så. Karriärkraft är en organisation av sociala företag, små kooperativ som jobbar med karriärstöd för personer som står långt ifrån arbetsmarknaden. Vi har 10 kooperativ just nu, men det kommer ju nya hela tiden. Och det är ju en vinstdrivande organisation givetvis, för det är ju alla företag är vinstdrivande, men vi återinvesterar all vinst i verksamheten. Så fort vi får ett överskott så försöker vi starta något nytt. Men vi får inte ta ut det i vinst i lön eller på något sätt då, utan det måste återinvesteras i verksamheten. Vad är det för speciellt med just det här kaféet? Och det speciella är ju att det är en blandning av att det är ett allmänt kafé som vänder sig till allmänheten. Och att det också är en massa kurser och folk i huset som vill ha ett kafé. Samtidigt som det ska vara en arbetsträning för personer som är på väg ut till arbetsmarknaden, som kanske har varit ganska långt ifrån arbetsmarknaden innan. Det är ju väldigt speciellt. Att det är två ben och det är ju spännande. Vilka slags personer är det här? Alltså, det ska ju företrädesvis vara ungdomar under 30 år som vi vänder oss till, som haft svårt att ta sig in på arbetsmarknaden. Men det kan ju också vara personer som har funktionsnedsättningar eller av andra anledningar inte har kommit in på arbetsmarknaden. Men först och främst ungdomar. Kan du berätta lite om det här med teckenspråken ni har? Ja, vi har ju 3-4 personer hos oss som tecknar. Och då tänkte vi ju väldigt mycket, det här ska ju vara en mötesplats för alla. Och en av de personerna som jobbar hos oss ville väldigt gärna jobba här. Och då tänkte vi, det är ju väldigt roligt om det skulle vara en mötesplats även för de som behöver teckenspråk. Och därför kommer vi nog satsa ganska mycket på det med temakvällar och försöka ha personal i kaféet som kan teckna så mycket som det går.